så. Kör allihopa, nu ska vi racea i en mission och jag kommer inte klara det för att jag är i en skitbil och de är i superbilar. De har liksom en trick så för att cheata. Men det ser ut som i looks like I'm taking the lead. If you know what I mean. Okej, jag tar inte leden. Ta Franklin special ability. Nu går jag går snabbare än alla när jag har Franklin special ability. Jag vet vad jag ska ramma dem. Ja. Från bakdäcken. Fast din bil som du har nu är snabbare än en cheetah. Och här behöver jag... Min bil är skitsnabb ändå. Den måste vara pimpad. Nu! Inte krocka. Nej. 96, sack. Ta special ability nu då. Nu. What the? Hon bara fortsätter. Okej, jag går igenom här. Och sen över här. Och du framför den. Ofta du kör förbi NTXF. NTXF är den snabbaste. Bilen i hela spelet. Mm. Bromsade du där? Nej, jag kör snabbt. Jag kör så jag håller in i gas så mycket. Det är Trevor och Michael. Over and take the cars. Nice. Och ni ska en cheetah och en sån där Jag vill ha cheetahn. Nej, du ska ha en T-Rex. Och det gör ont i mitt p-finger. Varför det? Jag får ju hålla in i gasen för fullt. Ja, men tryck inte bara slappna av och tryck liksom. Tryck inte råda så du kan. Det gör jag inte. Åh, jag får värk i fingret. Ska jag hålla i gasen åt dig, eller? Nej, okej. Så jag bara kör in i Trevor. Okej, han har en snabbare motorcykel än mig. Japp. Men du! Oh, jag vet. Håll fram med den, då lutar man sig framåt. Och då går det fortare, ser du? Då blir det mindre lufttryck och då åker du fortare. Och tänk om du krockade där. Eller går du snabbare då? Mm. De här polishjälmarna är ganska nice. Ja. Det här pekar. Man hör att det är Michael på lång väg. När han pratar i högtalaren. Okej.
Nej, samtidigt går de av. Ja, de är redan kompisar, så här. Ja. Oh, you know. Sure. Okej, han är det. Då är inte det. Oh yes. To the garage. Oh, det kommer vara din. This is mine, bitch. This is mine. No longer yours. Alltså, jag vet inte hur de kan drag race utan en spoiler. Eller hur? Nej. Fast nu blir det mycket roligare för mig, för att nu får jag göra allting på den. Eller hur? It's Molly Schultz. Eller hur, Adam? Ja. För nu är det ingenting uppgraderat på den. Nej. Den går fortfarande riktigt fort. Ja, en till XF är mycket snabbare än Cheetah. Mm. Fast Cheetah är lite bättre på ett sätt. Ja, för den... Man kan... Den kan jag... Om jag kör på en bil så kommer jag köra under den. Nej, då flyger den upp. Ja. Jag ska försöka inte få några... En repa. Ja, några scratch på den här bilen. Och jag ska köra fort. Alltid när jag säger så kommer jag, så krockar jag typ as mycket. Och när jag inte säger det, då brukar jag klara mig gör bra. Okej, jag får inte prata för jag måste koncentrera mig. Den här låten, alltså. Åh, där kom jag förbi bra. Sing, ja bra. Är du Michael nu? Ja. Jag önskar att jag var Franklin. Varför det? Special ability. Ja, men vill du att Franklin eller Michael ska ha den här bilen? Sving. Michael. Jag skulle välja Franklin när han skulle ha den. Men han sitter ju redan i en bil just nu, så... Men alltså, tänk om vi ska ge dem till Devin. Eller, vet du vad jag... Mm. Jag vill hellre ha pengar än en bil. Vet du varför? Mm. För att med pengar så kan jag köpa en bil som jag själv vill ha. Då kan jag typ pimpa till en Turismo. Eller hur? Ja, fast nu har du en sån här. Jag kan ju bara gå in på special vehicles och ta fram en Turismo. Oj. Ta fram en Turismo och sen pimpa till den. Fast den här kan man inte ta fram på special vehicle. Nej. Man har kunnat. Jag kommer inte få någon scratch på den här. Och så bara boom, så exploderade den. Ja, det var detta uppdraget som min pappa gjorde. När man skulle lämna bilarna. Åh, vilken nice drift. Åh. Ja, man ska ge dem till han. Man ger dem till han. Och så får man, jag tror man får pengar, jag vet inte. Hoppas det. Mission time 12 minuter. The bus passed.
split seconds. Mm. Men nu måste vi säga hejdå. Ja, vi får säga det här då. Hejdå. Ses vi i nästa video. Jo.